Visste du att blockflöjten är ett 40 000 år gammalt instrument? Visste du att den sedan antiken förknippats med sensuella njutningar och erotik? Visste du att Aristoteles skrev att instrumentet var så pass upphetsande att det inte gick att använda i allmän undervisning? Visste du att Platon skrev att instrumentet representerade passion och dionysisk sinnlighet? Till skillnad från fiolen, som representerade sansade värderingar. Vill du veta mer? Ja, det vill jag också.